Och målen framför allt här med Lesund och en styrning som skapar en möjlighet. Ja, Hilmersson som är framme på ett nedlägg bara, och Fransson är vaken i kasten och av den situationen. Men här har vi spelvändningen. Direkt pass upp. Bromé plockar in pucken. Vi ser Beimo och även Jakob Nilsson kommer i full fart. Och det var här Mattias Galim var inne på att vi var inte vakna där. Vi var och bytte och kunde inte ha positionen och hjälpa Fransson som vi ville. Sen var det Jakob Nilsson som sköt, fick inte igenom skottet, passade Beimo, tog ny position, fick tillbaka. Ja, det är ett oerhört snyggt hockeymål och det är två tekniska spelare och vi ser ju en Apromi inblandad. Han står ju och täcker, skymmer och är inblandad framför kassen också, tre Mora-spelare där. Sen försökte Västervik, Joakim Hedblad hade ju en jättefin möjlighet. Ja, fint framför mitt svål där vi sedan kommer ner, slänger en blick över axeln, ser att Hedblad är fri. Bäcken pass in, men Pettersson visar att det är en riktigt, riktigt bra målvakt. Eliadis friläge, Fransson följsam. Ja, riktigt bra räddning på en lång, lång dragning från Eliadi. Var det Petter Hansson och så styrningen Fröshaug och reducerat. Snyggt hockeymål, vi ser. Lägger ner, kan inte skjuta mot mål och just styrningen från Fröshaug. Dålig vinkel, nästan 90 grader in, men ställer Pettersson helt hållet. Sen på slutet när Västervik försökte, Viktor Öhman med möjlighet, Hellon sköt i första läget. Mitch Wall fick inte ordentligt slag på puck. En som sannoliken klick fram här i tredje perioden, det var Emil Beimo. Ett mål och en assist. Jag tänker förstås framförallt på den här läckra passningen till Jakob. Hur minns du den där situationen? Jag tror det började. Vi fick väl igång en bra forecheck och sen så sköt Jakob på mitt ben, tror jag, fick han tillbaka den och sen så skrek att jag vill ha den och sen så tänkte jag skjuta och så stod han fri där borta, så det blev bra. Hur ser du annars på matchen totalt sett? Det är inte på något sätt perfekt i de två första perioderna, men sen så vi vet att vi är starka, speciellt i tredje, och då fick vi igång lite det jag pratade om i mellan första och andra där. Då fick vi igång forechecken och lite bättre fart och då är vi svåra att spela mot och det gav resultat. Ja, intressant att veta. Vad sa Jeremy till er efter två perioder? Nej, men han sa väl att det är 0-0 och vi möter ett bra lag och får vi bara igång det som är våran identitet och lite mer fart och vinna lite kamper, och då vet vi att vi är svåra att slå, så speciellt i tredje perioden, för de blev lite trötta där, känns det som.